Hej och välkomna med till en helt ny vlogg. Det är en lång tid sedan senaste vloggen och efter den så var jag inte helt säker på att det är det här jag vill göra. Eller att ska jag göra det? Men under de här senaste månaderna har det ändå så många olika orsaker gjort att jag ändå har kommit till att jag kommer att testa och se vart det leder och om det finns behov av en sån här kanal. I den här vloggen så ska ni få följa med mig helt under mina vanliga vardagar här hemma de senaste dagarna och se lite vad jag har hållit på med, och sen kommer jag också prata lite om hur man kan anamma pacing och vilka hjälpmedel det finns kring det. Jag kommer ha sådana här aktivitetsdagböcker som jag visar och fyller i och pratar lite kring. Så välkommen med och hoppas du kommer tycka om vloggen. Var det dags för dagens promenad. Försöker alltid få ihop en 15-20 minuters promenad varje dag. Beroende på lite hur orken är. Och idag har orken inte varit så bra, så idag fick det bli 15 minuter. Men i kilometrar så har jag kommit upp som bäst nu när jag har bra dagar. Till exempel igår så gick jag 1,2 kilometer. Nästan 1,3 och det orkar jag. Så det är jag tacksam över. Så kanske så här småningom så börjar det gå framåt. Och mycket har nog också, jag fick sån här, inte betablockerare, det heter något annat. Men lite fungerar på samma sätt att det tar ner pulsen. Så det fick jag här i december, började jag äta och ganska bra så hjälper medicinen mot att pulsen stiger för högt, för det var mitt problem innan, att jag hade till och med utan att jag gjorde någonting hade jag kring 140. Så då jag gjorde något så får det ordentligt över 130-140 och då orkar inte kroppen. En sån här lång covid-kropp får så lätt PM-symptom om man håller på för många minuter i för hög puls. Jag ska börja på här med att fylla i dagens aktivitets- och återhämtningsdagbok. Det är bra sån här, för minnet är ju också någonting som påverkas av den här lång-coviden. Så det att försöka minnas vad jag gjorde, för att nu har jag inte fyllt i gårdagen, men det är alltid ganska bra sån här minnesträning att försöka komma ihåg vad jag gjorde igår på kvällen. Och det, för tillfället står det helt stilla i min hjärna. Inget alls. Det är som jag har härligt smutsigt hår, men det ska åtgärdas snart. Sen ska jag hoppa i duschen. Men först ska jag fylla i det här och sen ska jag planera den här dagen och se till att jag får in tillräckligt mycket med vila,
av olika slag. För idag är det ganska mycket program. Jag har bland annat första gången av en sån här på finska vertaistukiryhmä på nätet. Jag har deltagit i en sån här, det heter Koronasta kuntoon, intensiv webbkurs. Där man det där, i den här intensiv webbkursen så det är alltid ett tema och sen får man information om det och så får man ha lite diskussioner och liknande och det tar 2 timmar. Och nu har de då också en sån här grupp som är med i sån här diskussions- och dela med sig grupp, så det börjar idag. Så den ska jag fara med på. Det blir intressant. Så innan det så tänkte jag att det skulle vara, även om det är här hemifrån, så skulle det vara bra att få tvättat hår. Och sen ska vi dessutom direkt efter fara iväg på en grej, så en dusch. Hårdusch behövs verkligen idag. Hårduscher är annars inget, det är också en grej som faktiskt planeras in, eller tidigare planerade jag in det mera, men nu det här. Jag behöver inte fundera under veckan att vilken dag ska jag i dusch då jag inte har något annat, men ännu i höstas så var det så att jag försökte att få in duschen en dag då när jag inte hade något annat program, för att det, tro det eller ej, så är det en väldigt belastande aktivitet för kroppen. Så, och även nu behöver jag nog tänka det så att jag gör det här så att jag hinner sitta ner innan jag far på den här Teams-kursen eller Teams-träffen, men det där, men så som det har varit innan, att man bara har snabbt kunnat fara i dusch och sen snabbt föna håret och snabbt laga sig i ordning, så dit är det nog säkert en bit kvar ännu, känns det som idag, men ändå har det från hösten blivit bättre så att man kan, att jag vågar fara idag i duschen fast jag har flera andra saker. Så. Och det är mycket tack vare den här medicinen som jag har börjat äta, som håller ner pulsen, för att det är dels det att pulsen stiger, eller har tidigare stigit så högt så fort jag har gjort någonting, så då har kroppen också belastats hårt. Sådant på programmet idag. Inplanering av duschtillfälle. Och om det är någon som är intresserad av de här aktivitets- och återhämtningsdagböckerna, så kan jag dela länken här under varifrån man kan printa ut dem. De finns där på den här Koronasta kuntoon kursens hemsida att printa ut helt gratis. Jag har gjort det i flera omgångar. Jag har inte hållit på och fyllt i varje dag i ett år eller ens ett halvår eller ens en vecka här nu senaste tiden, utan jag har alltid haft en vecka som jag har fyllt i. Då har jag använt ett annat schema. Men det här som har sitt ut, vi ska se om jag råkar ha det till och med här bredvid. Den har sitt ut så här. Och det är lite annorlunda. Den här kan man ju använda på samma sätt, men här fanns bara high energy activity och low or medium. I den här så fanns ändå att man har gul färg för low och orange för medium, och jag tycker att det passar, men det kan man ju använda här också om man vill ha den här. Jag kan lägga var man hittar den här också. Men i alla fall att det är bra att den här gula färgen finns där. För att då vad heter det, får man, för jag vet att här har jag ibland funderat och fortfarande funderar jag att är det low eller är det medium eller är det medium eller är det hög energy activity. Men det där, för det mesta sånt som man nu gör, så för mig i dagsläget, sånt här att jag äter frukost eller sånt här att jag sitter och fyller i den här, så det far ändå på den här gula, alltså att det är low. Och sen
Det som jag nu ibland funderar på faktiskt är att mina promenader, ibland har jag lagt dem nu här som orangea, att det är medium, men till exempel igår då jag var så trött så valde jag att det är high. Så det är inte alltid heller som exakt samma, märker jag för mig. Men i alla fall så ger det som en liten överblick att hur man har sovit till exempel. Här är vad heter det, sömn med blått. Här är det instruktionerna med grönt, men det spelar inte heller någon roll, man kan ju byta. Och sen rest, alltså när man vilar här med grönt. Och sen kan man fylla i med ett X när man har haft sådana här PEM. Post-exertional symptom exacerbation. Extreme fatigue, alltså då man har kraschat och fått symptom, PEM-symptom av något slags. Och då kan man ju också se att hade man mycket rött dagen innan eller just innan eller i flera dagar, att vad är det som påverkar, speciellt då man ska försöka hitta sitt belastningsfönster, att vad man klarar av. Och så till det så är det här väldigt bra, för att då det att hitta sitt belastningsfönster har jag tränat på nu 1 år och jag tycker inte att jag ännu är riktigt helt säker. Sen märker jag ju också att när man har levt så här länge med en ny livsstil och med den här sjukdomen så har man ju, det blir ju som det blir en ny livsstil, så på något vis så känner man det far på automatik på ett sätt. Att jag behöver inte alltid se på de här schemana för att se att vad beror min crash på. Jag kan nästan räkna ut att ibland att om jag har haft en dag den här veckan i tisdags så hade jag väldigt mycket social interaktion. Jag ringde till flera samtal. Även om det i stunden kändes att det här går jättebra, så fick jag, när jag hade slutat sen, så en liten stund efteråt så fick jag symptom i armarna och benen, att de blev sådär kraftlösa och började med sin konstiga muskelvärk. Och det här sen fortsatte eftermiddagen och kvällen så att jag var hos mina föräldrar, där också min syster med hennes barn var. Och då var det ju mycket social interaktion, även om det inte var på något vis krävande, men ändå att det var liv och rörelse. Så då märkte jag nog av det sen. Både då på kvällen kände jag att min hjärna var väldigt trött, men sen har jag nu märkt av det de här senaste dagarna genom att jag har varit väldigt trött. Och till och med behövt nu på morgonen ta lite en tycklur sen för att jag har varit så trött. Det här är alltså då det som jag använder för att tillämpa pacing på olika sätt. Både försöka komma ihåg vad man har gjort, både skriva eller färdiglägga in hur dagen har varit, men också då försöka planera varje dag. Och alltid i början av veckan försöker jag planera in hela veckan med det där, eller alla veckans sån här som jag färdigt vet att jag kommer att måste göra. Och sen lever ju en vecka, så för varje dag får jag alltid se att behöver jag ändra på någonting eller fungerar det så som jag har planerat i början av veckan. Sällan gör det, utan oftast behöver man flytta på. Men om man har lika jobbigt och försöka veta att vad klarar jag av och vad klarar jag inte av, så som jag har haft, så tycker jag att det här har varit väldigt bra. Säkerligen kommer här på vloggen framöver även att tangera just det här planerande. För egentligen det var mitt liv går ut på för tillfället. Planera och utvärdera, planera och utvärdera. Så vi lär återkomma till det, men skriv i kommentarsfältet om det är något ni funderar på gällande de här schemana eller något annat kring planering eller utvärdering. Och sedan var det till grannstaden
och på hemvägen sedan lite god mat på det. Nåja, det var de senaste dagarna. Och tusen tack om du har orkat så här långt. Den blev ganska lång. Men jag hoppas att du har tagit pauser om det har varit för långt. För om du till exempel själv har lång covid så kan det hända att det att koncentrera sig länge på, även om det här nu inte är många timmar men ändå många minuter på samma sak, så kan det vara mycket belastande. Så hoppas att du då har pausat emellan och återkommit om du tyckte det var intressant. Och lämna gärna kommentarer här nere i kommentarsfältet ifall att du tyckte att det här var bra, eller sen önskemål om du vill, vad du vill höra om i fortsättningen. Och följ gärna kanalen eftersom jag inte kan lova att vilken dag nästa vlogg kommer ut, då det beror så på min ork, hur ofta jag orkar filma och orkar editera. Så följ kanalen så då får du meddelande när nästa video kommer, och gilla gärna om du tyckte om den här videon. Vi ses i nästa vlogg. Ha det bra, hejdå!